Ja, då kör vi presskonferens efter HIF BK Häcken. Vi börjar som vanligt med våra gäster. Andreas, grattis till 3 poäng, din syn på matchen. Tack så mycket. Synen är att vi hamnar under tryck från HIF i början av matchen. De har ett vinkelskott, jag tror det är Svensson, och sen har de hörna som blir dubbelavslut, den sista är det är väl den största chansen i så långt i matchen, där Peter räddar med bröstet. Så att Peter gör det bra där i 3 situationer. Sen gör vi det bra när vi får, jag vet inte om det här är kronologisk ordning, men vi får i alla fall ett genomspel i en yta lite grann bakom deras mittfält, där vi har sagt att vi måste peka på deras mittbackar. Inte deras, utan alla motståndares mittbackar mycket tydligare. Vi har gått liksom omvägar mot mål en stund. Och därför är jag nöjd med det Dalla gör. Där han tar en mittback och så säger jag vill utmana dig. Och så måste mittbacken välja om gå upp eller försvara och så vidare. Så att, då blir det straff på det. Och vi får 1-0 ledning. Och det är klart att där i matchen känns det som att det är bra för oss. Då kan vi andas lite grann med ett bra lag på att ställa om. Men jag tycker HIF fortsätter att liksom komma till lite... De har bra fart, de kommer till inlägg, de har några spelare som missar något inlägg här och där, men jag tycker de liksom har ett bättre flyt i matchen. Sen kommer utvisningen som blir helt matchavgörande för matchbilden och också för vårt initiativ i matchen. Och sen därefter så ser matchen ungefär likadan ut. Det är en straffsituation där i andra där det är Will inblandad. Det är klart blir det 2-1 där så kan det bli lite desperation som kan ställa till det så att det blir oavgjort. Men det känns som att på vårt 2-0 mål så blir det våra match utifrån att vi är med. Vi är glada att vinna, det var ett tag sedan, så att vi behöver det i kampen i Ingemansland. Det finns 3 platser där att slåss om. Tack! Tack så mycket. Olof, visst på matchen? Ja, det är inte så långt ifrån. Liknande analys. Väldigt, väldigt nöjd med första 40. Otroligt bra i helheten. Försvarsspel, anfallsspel, omställningar. Väldigt, väldigt nöjd. Mot ett bra Häcken. Jag tror de har första ja, halvchansen, man ska säga, ett ganska löst skott över utifrån. I 41 minuten, tror jag. Och jag har gått igenom de allra flesta matcherna under säsongen som Häcken har spelat. Och jag tror inte att de har skapat så lite någon halvlek under hela säsongen. Egentligen. Så att vi gör det väldigt, väldigt bra där och skapar en hel del möjligheter. Så det är klart att det kändes som att någon boll eller ett par bollar upp med tanke på matchbilden. Men det blir 0-1. Jag har inte sett straffen och så själv. Diskutabel kanske. Han söker den väl, men jag tror det ser ut som granen blir stillastående. Sen får vi utvisningen då, och precis som Andreas säger då ändras ju matchbilden helt och vi försöker. Jag tycker att grabbarna gör ett otroligt jobb matchen igenom, men det är klart att det förändrar matchbilden och mot ett redan skickligt Häcken så är det klart 10 mot 11 så då blir det kämpigt att få övertag i målchansen. Tack så mycket. Då öppnar vi upp för frågor. Vad är din syn på utvisning, Olof? Ja, möjligtvis frispark, skulle jag säga. Möjligtvis frispark. Tycker du det är tveksamt att det är frispark också? Har du fått någon förklaring? Eller? Nej, det hjälper inte nu. Precis som det uteblivna röda kortet mot Djurgården. Precis som uteblivna straffen mot Sirius. Matchavgörande beslut såklart som gör att vi förlorar matcherna. Man vet aldrig vad som hände varken mot Djurgården eller här nu idag, men definitivt mot Sirius. Så att, tråkigt. Man brukar säga att det jämnar ut sig i slutändan, men jag har inte varit här så länge så det finns inte tillräckligt många matcher för att det ska jämna ut sig nu. Så att, det är tråkigt, framförallt idag när vi gör en så bra match. Det hade varit roligt att ge det chansen i en halvlek till med det spelet vi har i första. Nu får vi göra mycket förändringar. Vi gör det inte riktigt bra, tycker jag. Jag är inte riktigt nöjd när vi är en man mindre. Vi känns inte farliga på något sätt och det kan man vara även fast man är en man mindre. Sen gör vi lite förändringar och spelar med mer 2 forwards
och balansera lite med nya istället. Och då känns det som att det finns någonting där i alla fall i omställningar och så. Men det är klart, de har ju massa chanser att göra fler mål också. Så att, En annan fråga, Olof, det är två matcher kvar. Hur viktigt är det, har ni två förluster? Hur viktigt är det att försöka bygga en bra feeling inför 2020, att de här två sista insatserna, att de verkligen går för det? Alltså, är det bara till att spela av? Nej, det är det inte, utan jag tycker vi bygger för fullt. Väldigt positivt, som jag sa, till insatsen idag, men även mot Sirius så var det... Så det är en av få matcher som de har spelat, om ens någon, under säsongen där de inte har haft initiativ i matchen. Framförallt inte bollinnehav. Sen bollinnehav ger inte per automatik målchanser, men vi har kontroll på spelet mer och mer, som jag gillar. Och även defensiva balansen, det finns jättemycket positivt. Och framförallt inställning, man ser på grabbarna att de spelar med ett självförtroende som vi har byggt upp på ett annat sätt. Både i konceptet i försvarsspel, men också i bollbehandling. Så det är roligt att se dem trots läget och konstig säsong med massa tränarbyten och sådär, så gnuggar de på. Så. Och som sagt, det är viktigt att komma in bra i. Vi har två segrar här nu, eller avsluta snyggt i ryggen, är det? Ja, absolut. Men resultat, man vet aldrig hur det går, som idag. Jag kan inte begära mycket mer än idag, men vi vinner inte ändå. Jag tror man får ta med sig andra delar då, när det blir som det blir idag. Yes. Fråga till båda herrarna. Pratade precis med Mohamed Al-Bakari som sa att, eller som nämner, att domarkvaliteten i allsvenskan generellt sett är att antingen så är man bra eller så är man dålig. Och när man är bra, då dömer man 50-50. Har ni någon syn på detta? Olof, du har liksom varit här ett par matcher, Andreas, du har varit med i allsvenskan, ja, ett bra tag. Hur tycker du att det har förändrats? Eller tycker ni att det har förändrats över tid eller liksom konstant likadant? Jag kan svara kort först. Jag har inte varit här så länge, så att jämföra utvecklingen på nivån där. För min del så ligger den konstant lågt just nu. Men vi får väl se framtiden. Ja, det är så svårt att överblicka. Det gör ju egentligen domarbasen själv, att överblicka liksom kvaliteten. För det är ju så mycket som räknas in i vad kvalitet är och hur det förändras och så. Vi har ju, vi nu spelar 28 matcher. Och vi har två gånger under säsongen, eller jag har två gånger under säsongen varit tydlig med att jag är missnöjd med domarinsatsen. Det var hemma mot Malmö och hemma mot AIK. Två matcher på 28 är inte jättemycket. Sådär, så man lite grann, om inte i affekt, så i alla fall känner att man höjer rösten och tycker att det är enskilda domslut som är dåliga. Så att, för mig är det en ganska sådär, ja, normal säsong. Det är ett par matcher någonstans där. Sen har vi haft några överklagan på VAR, men det är en helt annan sak. Det är sånt som följer efter, men direkt så här efter matchen i kritik mot domarna, så var det två gånger. Det är väl 5% någonstans där, så att det är inte särskilt ofta jag gnäller på domarna och sånt. Det borde väl tala för att de håller en okej kvalitet. Men varför jag ställer frågan är för att det spelar ingen roll om det är Häcken eller Helsingborg eller något annat lag, för att i princip efter varje, om inte efter varje så i alla fall varannan eller var tredje match, så blir det en diskussion kring ett eller två eller tre avgörande domslut. Min känsla är, för att vi har också fått det, jag har ju fått det mot mig sådär, att vi Häcken gnäller bara på domarna och sånt. Och sen så, om du frågar hur många gånger har vi gjort det då? Så att jag tror att det blir de gångerna som det märks väldigt mycket. Sen är det ju så också att jag tänker inte sitta här och inte svara på, nu ställer du frågor om domarna, så skulle du kunna göra, jag vet inte vilken tidning du jobbar för, men du kan ju slå upp det ganska stort, och sen låter det som att det är det jag och Olof bara har pratat om efter matchen. Och så väljer ni som media att slå upp det som så, att det ger ju klick att gnälla på domaren. Men det är inte alltid vi som bär det, utan ibland så kan vi också säga att ja, vi tyckte inte att det var det, fast vi har också pratat om matchen i 10 minuter innan och analyserar. Så att det blir också att det sprids media utifrån det, så att det uppmärksammas. Så att det är ju en sån totalbild. Så att jag kan bara resonera och prata högt om det när du frågar, men jag kan inte svara på om Abubakari har rätt eller inte. Tack. Fler frågor? Då tackar vi.